Hej och välkomna tillbaka till Minecraft till Four Towers. Ja, i alla fall. Nu har ju 1.6 kommit. Och jag hör inte Rickard. Jag måste höja volymen på tvn i sväng. Sen har jag en väldigt störande gate som låter jättemycket. Så jag måste gå ut i mörkret här för att hålla mig borta från. Hur som helst. Typ, nu har 1.6 kommit och vi är lite osäkra på hur världen kommer se ut här inne. Alltså det är ju en överraskning vilket som, men det kan vara så att det är en typ slumpmässigt genererad värld. Eller så kan det vara någonting som de som har gjort den här kartan har fixat igång. Beroende på hur kompatibel den världen är med servern. Mm. Eller alltså om den går att spela på servern eller inte. Men det visar sig. Vi ska i alla fall göra ett försök. Och vi spanas och så kom det massa monster nu också. Så vi ska försöka skynda oss in, tror jag. Eller har du några uppdrag att göra här ute? Jag funderar på stegar kanske man inte behöver. Så jag plockar fram lite kött istället. Bones kommer jag inte behöva. Wooden pickaxe hoppas jag att jag inte kommer. Det kan man aldrig vara riktigt säker på. Vi gör sådär i alla fall. Jo, men wooden pickaxe, det kanske man behöver. Den kommer ju dö inom millisekunder om man ska börja hacka sina soul sand eller vad heter det. Hur som helst, ska vi be oss in och se. Yes, please. Eftersom att du är inte sitter i serverparken så får du ju en först. För att jag tror att min kommer bli instantaneously. Ja, du får stå still där. Jaha. Gå in nu. Ja, jag kommer här. Ja, där försvann du, så nu går jag in. Sådär, nu är jag inne. Och allting för... Welcome to chapter 2, quest for 10. Va? Ja, jag som trodde att det här skulle bli ett kort avsnitt, men när de säger chapter 2 liksom, man bara, det sprängs, man... Ja, det är en sån här babys. Man kan slå dem där. Med svärd, va? Ja, precis. Men skjuter de på dig, eller? Ja, jag vet inte. Nej, jag tror de skjuter på dig. Eller dom och dom. Ha. You hear something run up behind you. Ja, hur som helst. Ja, precis. Här är text. Max, it's just me, Alex. You didn't think I would let you have all the glory, did you? Let's find Theron. Alex, we must find this portal and destroy it before they can summon their overlord. Ja. Men och vad står på den här då? You hear something run up behind you. Nej, det gör jag inte. Jo. Okej, jag gör det. Jag måste springa. Skynda, det är någonting bakom oss. Ja, där. Här ser det ut som en dörr som vi inte kan öppna. They have sealed the way to the portal. We have to find another way. Ja, precis. All access must be authorized by a gatekeeper. Jaha. Och då ska man slå eld på det där, eller? Finns det någonting att undersöka, eller? Här. Ja, det är en tredje väg här ju. Ja. Var det den du menar? Men vart är den där? Ja, där har de två stycken. Nu ser jag mig. I fear no babies. Careful, you. Men vad fan? Ja, men har du börjat gått eller vart är du någonstans? Ja, jag är här på bron. Längst på bronen. Men här var det ju text också.
Max, it's just me, Alex. You didn't think... Men vänta, det var ju här vi kom ifrån. Ja, jag gick ut på bron. Du bara drog, jag vet inte. Ja, jag ramlade ner och dog. Det var vad jag gjorde. Okay. Respawn. Och jag började gamla ställe och ramlade ner och... Dog inte. Varför dog jag inte? Det gjorde jag i början på den här serien. Det kanske är för att 1.6. Ja, men jag tar TP med till dig då. TP, mm. Vad... Nu har inte jag något equipment eller någonting. Nej. Det får jag skylla mig själv. Ja. Use vibe scott and drill are in different dimensions. No TP. Nej, men vad fan. det här kommer ju bli ett spännande avsnitt. Där jag, nej, vänta. Så jävla långt är det inte till portalen. Nej, jag tänkte om jag skulle springa till portalen annars. Ja, gör det här förresten. Det gör jag. Men jag ser ju vart... ja. Den nej, som inne först. Inte göra, för där har de sprängt sönder. Ja, jag tror det var där jag klev ner. Där du ramlade ner då. Oh, nu spränger de bakom mig. Ah. Så, nu har jag kommit förbi. Jag blommar med mig nu. Nu kommer jag. Undrar jag om de... Eller gick... Vart tog du vägen? Nu gick jag. Jag tog porten tillbaka. Okej, okay, ja, men jag är på väg till porten. Jag är ja, strax utanför. Jag bara samlar på mig lite förnödenheter i form av facklor. Ja, jag ska... Oj, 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 vad du... Det är en massa elackingar här nu. Ja, ja, men gå in i porten. Jag är vid porten, nu går jag in. Hej, här står jag. I can see. Okay. Nu behöver vi ha något att laga alla som är sprängda och så får vi bara skynda oss. Ja, ja, jag hörde ju, eller vad säger jag, såg ju. Ja, vi skyndar oss helt enkelt. Ja. Ja. Men det är en bra grej i alla fall. Man dör inte när man respawnar, även om det är ett långt jävla fall. Nej, okej. Men in i porten igen. Ja, just det var ju där. Ja, du är väl nära porten nu, hoppas jag. Så säg när du är på den här sidan av världen så kan jag tepa på en gång. Har du skrivit färdigt? Nej, ska jag göra det? Skriv. Säger jag enter. Jag säger enter när du ska trycka på enter. Det är det. Ja. Nu är jag där och jag står i porten! Bra! Sådär, okej. Nu har jag inte ens blommorna med mig. Men förhoppningsvis har jag lärt mig av tidigare misstag och tänker inte gå rakt ner i hål. Men jag vet inte hur undviker man... Du ska svänga höger där. Inte här. Men de kanske sprängde sönder. Här finns nej, det. Nej, inte där. Nej. Du ska rakt fram, förbi den här kobbel. Wow. Där du har byggt en kobbelbro. Precis, och sen ska du svänga till höger, efter kobbelbron. Ja, det är bara springa på för att jag springer in i det i stup i kvarten här. Nej! Nej. Det ser väl. Ja, precis. Nej, men det är ju... Ja. Too dark to be... Någon dark. Ja, jag måste ta en liten slurk vin bara, men va? Ja. Här står det något. We need to find something to help us open the gate. Ja, vad ska det vara då? Det är en tavla. Varför sitter de tavlor inne? Åh, oh, en pilbågskille. Har du ingen svärd? Jo. Ja men du, det är ju en sån här. Oj. En spanare. Ja, bakom här. Sätt du, alltså har du någon förnödenhet du kan dela med dig utav? För nu är jag liksom... Ja. Jag ska bara äta en bit. Så, vänta. Här. Ta den där också. Har du någon mat? Kan vi ställa oss bakom så att de inte kommer fram? Mm, jag kastar ut den där. Ja, men riktar det till mig istället. Bakom så jag slipper kliva fram i elden. Ja, jag hade ingen aning. Nej. Sorry. Tog du armor också, eller? Yes.
Där är ett par dojer. Ett par dojer. Jag fick här. Hela inventariet fullt med dojer. Så vi la tillbaka ett par eller fem. Nej, är det bugg? Ja, det är en bugg. Alltså. Är det bugg där? Nej, jag får ju massor med dojer nu. Ja. Men det här, halva mina facklor. Dina... Gå in i dojerna. Får du upp facklorna? Får slänga ut dojer så får du upp facklorna. Nej, jag får inte upp några. Får du inte? Fan, varför var du tvungen att slänga facklorna i ja, dojerna? Ja, men här då. Här, nu tar jag dem. Nu lägger jag dem där istället. Bra. Släng ut... Där, 9 facklor. Så, bra. Men det här är ju inte bra. Jag måste ju typ tumma mitt inventarie på dojer. Alltså, för det känns som att det är... Ja, antingen är det fusk eller så är det bara onödigt mycket dojer. Da-da-da-da-da, jag håller på att rensa mitt inventarie. Bara för ni som undrar. Lite killen, okej. Okay. Sådär. Sådär. Åh, man får behålla sina bowls nu. Så att har du lager med svamp så kommer ju där till användning. Okej, nu... Har du hacka? Nej. Då börjar jag hacka med handen då. Ja. Ska se om jag ställer en packa. Då får du, alltså kommer det någon och spanar nu så får du... Ja, jag har stenkoll. Ja. Jaha. Det var det största jävla missen jag gjort. Alltså jag hade inventarie fullt med mat och rustning och allt möjligt. Här är en... Åh. En hjälm och 2 träsvärd. Och jag har en tavla också. Vill du ha träsvärd? Vill du ha en bok först? Nej. Men det här är ju leather boots. Det har ju redan slängt ur en massa. Men det mina är redan trasiga. Så det är... Eller kanske... Jag vet inte fan. Har jag tagit bort dem? Nej, jag vet inte fan. Skitsamma. Nu kör vi på. Ja, jag kan väl lika gärna... Equippa det där. Vill du ha pilar förresten? För jag har ingen pilbåge ändå. Så. Här har du 3 pilar. Ja, det kan jag ta. Åh, här var det sån här. Ja! Finns det, där borta finns ett träd. Då kan jag ju fashion myself. Och Firre, om du klagar på det här så kommer jag aldrig mer äta lunch med dig. Har du tagit trä eller? Ja, precis. Plankan, bam, det! Man får inte ta den. Nej. Jag har sett ett tvivelaktigt ställe. Jag tror det var typ i avsnitt 11 eller någonting. Där det fanns trä som man var tvungen att hugga sönder för att komma åt en gång som man gjorde kläng. Jaha. Så... ja, just det. Där har vi workbench. Så... Ingen snack om att... Du, har du kobbel förresten? Nej, men här har... Vad ska du göra? Jag har 3 järningot. Ja, ge mig dem då. Urada och... Där. Kom då. Ja, men jag står still för jag har lagt ut 2 stycken. Jaha, du ville att jag... Ja, du hade ju redan lagt ur dem. Ja, jag har ju redan gjort en workbench här, alltså, alltså man kan inte bara springa, då måste man plocka upp dem och lägga ut dem en gång till. Ja, jag hade ju... Ja, då är det bättre att jag springer iväg och ger dig. Ja, precis. Feed me. Hur som helst, där ser det ut som att man inte kommer vidare. Och... Här kommer man inte vidare. Jag tänkte säga, här kommer man vidare. Så man hör de jävla bebisen håller på och snyftar hela tiden. Japp. Jag ska kolla volymen om det inte den har ändrats. Så att det är jättehögt med. Jag sänker utifall. För det vore ju jobbigt om så här bebisar håller på och överrustar den hela videon. Mm.
Eller i alla de här videorna. För att det är lätt att snacka om en video eller samma tillfälle, men när man väl, när folk väl kollar på det, så tror man att det är vid unika tillfällen allting spelas in. Men oftast gör vi så att vi spelar in i typ flera, jättemånga avsnitt på raken, bara låter det bara gå. Det är därför jag aldrig brukar säga att nu avslutar vi det här avsnittet. Eller ja, väldigt sällan gör jag det. För du vet inte vart början och slutar än. Nej, precis. Jag bara knipsar av det efter 20 minuter eller 30 minuter. Eller ja, den tidpunkten jag känner att nu borde alla de här avsnitten vara knipsade. Eller den längden. Skitsamma. Men här var ju en utgång och det var en terrass. Och man kommer ju inte vidare för det är massa lava. Så frågan är ju där... Den här lavan, flyter den ut längre nu för tiden? Att det är, egentligen är det en gång man ska ta här, eller? Ja, det är det tråkiga med världar som är gjord i en annan version. För det finns ju väl ingen annan dörr? Ja, det ser typ ut som en gång. Ja. Där är det ingenting och... Jag hittade ju en switch. Har du dragit switchen? Nej, uppenbarligen nej. Inte. Här öppnas ju. Precis. Oj. Då var det väl kanske bra att jag kom sönder det där. Du, förresten, ska du ha fler facklor? Nej, jag har 11 nu. Jag plockar upp lite överblivna. Så du ska inte ha fler? Nej, alltså jag fick väl hälften, så att du har väl bara 9, eller har du fått fler? Jag har gjort fler. Du har gjort fler, okej. Okay. Ja. Där är en spawner. Vart du säger? Ja, jag börjar hacka. Ja, jag med. Jag har järnhacka. Ta fienden istället. Men fas av svärdet då? Herregud. Ska jag säga så att det kan vara mer redo att slåss efter jag hackat klart. Här var det en öppning rakt av utan mening. Eller utan. Men där är ju asvamp. Det här kommer vara mer. Åh, just ja. Det är nog första gången jag kommer verkligen. Åh, här har vi kol och mat. Jag tar lite mat. Har du mat förresten? Ja, jag har mat. Ja, men då tar jag allihopa. Hade du bowls förresten? En har jag. En, för jag har svamp båda sorterna. Om du vill göra en. Ja, ge mig lite svamp då. Eller vill du ha svamp? Nej, här får du. Blup. Jag har också. Så. Du vet, man lägger... bowlen under och så svampar. Ja, precis. Fast man måste ju vara i